sa Claes Hedqvist, ja, det fixar vi. Och vi vill hela tiden lösa kunders önskemål och produkter och tjänster. Och det var på det sättet vi kom igång och den försäljning. Inte bara pratet utan även på företagssidan. Vid slutet av 80-talet så var det dags för en ny investering. Köpte grannfastigheten och byggde ett nytt stort 4-våningshus. Det blev butik och verkstad, lokal teleservice och ovanpå